Tack. Det här är det norska inslaget idag då, men jag pratar svenska. Men jag bor i Norge sedan drygt 3 år tillbaka och har ett förflutet ifrån musei- och radiovärlden annars. Jag tänkte prata om vad vi jobbar med, och vi jobbar med att berätta med ljud och bild. Och jag tänker att mobiltelefonen är ju en väldigt god möjlighet att spela upp multimedia i samspel med platser för att ge upplevelser och perspektiv. Det blir sådär att ibland måste jag återkomma till det själv så för att tänka. Det är det som vi gör, att vi ändå vill berika en upplevelse när man är på en plats. Och vår utgångspunkt är att det finns en historia att berätta om varje plats. Och det vi har gjort det är att vi producerar och distribuerar multimediahistorier och annan information till smartphones. Och det här är från ett exempel från den här länsstyrelsen som just kom med en annan idé också. Men de har ju vårt system som kallas Laterna Guide. Det är lite förvirrande. Företaget som jag jobbar med och som jag har startat kallas Laterna Vox. Och det system som vi jobbar med kallar vi för Laterna Guide. Och på Ölands södra uddes så finns det här. Där det är lite dålig täckning här på södra udden. Men ändå så kan du med din smartphone koppla upp dig till ett trådlöst nät där. Och det är egentligen att vi har placerat ut såna här boxar som i sig är en egen webbserver och antenn. Så är en dator med en antenn. Så när du kommer dit så kan du ansluta dig till det här systemet som bara är egentligen. Det är inte så mycket där i. Men det är att du ansluter till det systemet och sen så kan du använda din webbläsare för att ta del av den information som ligger lagrad där. Och på Ölands södra udde så har vi placerat ut flera stycken av de här, så att det är från att du kommer och går längs parkeringen så får du den första chansen att koppla in dig på det. Och sen så finns det i fyrområdet då. Och det här har vi jobbat med till olika projekt i Norge och också till Finland. Och vitsen är ju lite grann att det ska vara ett enkelt, hållbart och ganska billigt system att kunna förmedla multimedia och som blir helt gratis för användaren. För då fungerar det även för en tysk eller engelsk turist som kommer. Det är ingen som tjänar pengar på trafikkostnaden, för du kopplar till det till den boxen bara. Och sen använder man också, i och med att man använder sin webbläsare, så är det inte en massa utvecklingskostnader att hålla en app igång. Så det är ju egentligen att vi förmedlar så som man skulle gjort på internet, men vi gör det från den här boxen. Och ibland väljer ju några att även ha materialet på internet. Och det vi har är också att det är responsiv webb, alltså att den är fullsam, att den följer med skärmstorleken då. Det finns på ungefär 20 platser har vi testat det här. Det började med fyrstationer i södra Norge som ville förmedla ljud just gratis. Det var liksom utgångspunkten att förmedla det helt gratis. Så vi har samarbetat då med kommuner och länsstyrelser och universitet i Sverige och Norge och Finland. Både med det tekniska men också det pedagogiska och innehållsmässiga. Och det är ett företag, ett aktiebolag som jag driver och som har uppkommit egentligen utav att det finns någon som efterfrågar det här. Vi har fått stöd i utvecklingen från Innovation Norge som är statliga. Här är exempel från Ottenby, från invigningen vid Valborg var det va, eller hur? Ja. Och där på naturen så finns det då att man kan låna hörlurar för att få en bättre upplevelse än det kanske är att ha sin smartphone och lyssna ifrån. Så man kan låna hörlurar och gå runt och lyssna. Och vi kan då se ett exempel. Oj, det är lite så här, jag kör det här från mobilen och då är det lite pilligt. Nu. Det här är väl lite tänkt att
den här guiden där finns inte för de som kanske redan kommer dit ändå och är fågelskådare, utan för de som besöker platsen och som undrar lite grann, varför står det så många fågelskådare längst ut på udden? Liksom? Vad är det som driver dem egentligen? Så då var vår tanke att få höra det. Vad är det för någonting? Varför står man där och lyssnar? Det är aldrig trist att stå på en udde. Det händer alltid någonting. Bara man har öron och ögon öppna förstås. Alla sinnen. Och sen finns det så mycket annat man kan njuta av också. Här finns det ju sälarna. Och här finns ju vatten och doften och himlen. Här kan du stå kanske på tidigt i gryningen och titta på de sista ljusstarka stjärnorna eller planeterna med din tubkikare. Det finns vissa augustimånader som man har njutit av Saturnus ringar en timme före soluppgången. Samtidigt som man märker att man har flyttfågelsträcket börjat. Och det knäpper och piper in i fyrtsjögården för att nattsträckarna har landat och dagsträckarna ska just börja. Och en halvtimme före soluppgången så bara lyfts hela grenverket i fyrtsjögården och tusentals sädesägare som har sovit i träden drar iväg. Och det är imponerande. Att se flock efter flock med sädesägare en halvtimme före soluppgången som drar stadigt mot syd eller sydost. Nu är det Egypten nästa. Så den består egentligen av av sådana små historier, den här guiden. Man kan klicka och höra just antingen, och det finns två huvudspår den här, dels om kulturen och historien och själva fyren. Och en annan tråd som man kan följa som är mer om naturen och naturreservatet. Och tips på platser att besöka. Så fungerar den där. Och det har varit vår utgångspunkt att det ska vara väldigt enkelt att använda. Att man inte ska behöva göra väldigt mycket klick eller saker innan, utan det blir lite ett spontant sätt. Du behöver inte ha laddat en applikation i förväg eftersom du använder den nätläsare eller webbläsare som du har i telefonen. Eller iPaden. Så att på det sättet så är det ingenting man behöver planera, och man behöver inte planera heller att det ska vara internettillgång. Sostli kommer vi se exempel från sen. Det är en plats i Norge där vi har lite annorlunda drift av det. Och målet har ju varit att just utnyttja det faktum att det är bild och ljud som en smartphone kan spela upp, och att göra det kvalitativa berättelser. Så man kan väl säga lite grann att man har liksom skapat ett verktyg för att enkelt förmedla de här berättelserna. Och det har varit viktigt att tänka att det ska vara professionellt bearbetade, och gärna att besökaren är närvarande på platsen och inte försvinner helt i mobilen i en film eller så. Från de första vi gjorde hade vi bara en stillbild på en fyrvaktare som berättade om Lindesnäs fyr. Folk stod ändå och tittade på den där bilden. Så tänkte jag att då kan vi lika gärna variera bild. Men vi har hållit kvar vid det här att ha det som ett bildspel som ändå rent produktionsmässigt så kräver det inte så mycket. Det blir inte så stor kostnad, och så kan du jobba väldigt fritt med ljudet. Men det är ändå någonting som kan fånga upp intresse och titta på. Men du behöver inte vara där. Du kan höra honom berätta och faktiskt se ut mot udden istället. Det visuella är inte det viktiga i telefonen, utan det är en väg ut. För att få ljudet. Och just att det är någon som har upplevt någonting som berättar, har vi ofta sett varit spännande att utnyttja. Att det är fågelskådaren själv som säger hur det är. Att det är fyrvaktaren som berättar hur det var att sova till en mistlur som alltid kött när det är dåligt väder och så. Och den fyrvaktaren, han drar ju faktiskt historien även på både tyska och engelska. Och det är ju inte alltid man kan ha sån tur så att man har en berättare på flera språk. Men
det är ju en poäng att det är han faktiskt som berättar. Det är han som upplever det och det är hans historia som man får höra. Men det behöver inte vara så. Vi jobbar också med att, att ja, manus som är skrivna, att det är någon som läser in. Och när vi har producerat de här som finns på 20 olika platser så är det väldigt olika vem som gör vad. Varje har varit ett samarbete egentligen. Så ibland så är det så att den som vill ha det här systemet säger att vi gör allt innehåll själv och så gör de det. Och så matar vi, programmerar vi de här boxarna bara med det innehåll de har som de skickar. Så det är väldigt flexibelt vilken lösning man kan ha. Men det är då jag ofta kommer tillbaka till det som jag inledde med, att man får ju ändå tänka att det är en telefon som man har möjlighet att göra något mer med än att bara läsa in en text. För det kanske blir det lätta. De som vill göra något väldigt enkelt, de använder inte ljud eller film eller någonting. Och så visar de det som man kanske hade kunnat visa på en skylt eller broschyr. Och då försvinner ju lite poängen, tänker jag. Och det som vi har lärt oss under den här tiden och som det faller tillbaka på som den viktigaste punkten just nu att utveckla vidare, det är att hur ska man ändå trigga folk att använda det hela? Vad är det man ska göra när man kommer på platsen för att fånga folks intresse? Här är ett exempel från Telemuseet som har en, det är en gammal radiostation där framme som vi skymtar i vitt till vänster. Och vid den så ville de sprida information om den platsen och minnen från folk som har jobbat vid den platsen där. Så de sätter upp en skylt här innan man kommer dit om att den här guiden finns. Och det sitter också en skylt där på väggen. Och det här området här strosar omkring massor med folk runt om överallt. Det är inte alls säkert att de går precis här. Och det är ju en sak som saknas på den här skylten är ju hur man gör för att ta del av informationen. Att man egentligen bara att logga på nätverket, öppna din webbläsare. Det är två saker man behöver göra. De två sakerna står inte med på skylten. Det var en liten miss. Den har ändå besökare, den guiden. Men jag tänker att det kanske kunde ha varit lite fler om man skrev hur man gjorde det. Här är exemplet från Ottenby. Där till höger så finns då det här utrymmet för information. Och här överst till vänster så syns då informationen om Latena Guide. Det blir ju lätt så att information försvinner. Det är inte självklart att man går dit och ser den och sen så tänker att ja, det ska jag göra. Den som letar efter hittar det, men den som råkar gå förbi ser ju inte och tänker inte på det. Och då kan man ju kanske tänka att ja, men man måste göra den större. Men det är ju inte alltid det hjälper att göra allting större heller faktiskt. Här är det lite större, det är ett annat exempel från Norge. En ingång där det fortfarande egentligen sitter bland annan information. Och jag tänker, och det är väl lite grann som det som vi var inne på tidigare idag med motivationen till varför ska man börja söka sig till en information. Och där tänker jag att det har ju, oavsett vad man använder för system eller vad man gör, så fort man ska använda digital medier eller kräver någonting av besökaren för att den ska ta emot informationen, så har man en ganska svår uppgift bara att få den här ingången att fungera. Så vår enkla lösning just nu, för vi håller på med ett utvecklingsprojekt där vi jobbar med ett museum i Norge och Biotopia i Sverige och ett universitet i Finland. Där vi funderar och testar och ska sätta ut det här på några platser. Och då har ju det här varit ett tema som vi sett att här är det problem. Och det, när jag pratar med andra som jobbar med andra lösningar så säger de ju samma sak. Att ja, men vi har haft lite problem med marknadsförare så att det har inte blivit så väl använt och sådär. Och man vet inte om det på platsen och så. Och då tänkte vi att ja, men då måste det ju vara någonting som triggar igång en nära där folk går. Om det är en plats som är en stig eller att man vet var folk rör sig. Att man då gör någonting väldigt enkelt som faktiskt lockar lite. Samtidigt ska det fungera på en historisk plats och det ska fungera i ett naturreservat. Så vår lösning just nu, det är denna stolpe där det bara står open på. Och lyfter man på det locket så får man då en instruktion hur man gör. Det är bara en sån instruktion där det står hur man gör. Det här, i det här fallet är det på tre språk.
det finns, nu står det på, jag har ju lite utmaning med språken. Jag har jobbat liksom med Finland och med Sverige och med Norge. Och i Norge är de ju så knepiga så de ska ju ha två språk. Alltså inte bara svenskan utan ska ju ha sitt nynorsk också. Så den här är på nynorsk. Det finns ej historia här. Höjr, läs och lär på din smarttelefon. Ja. Höjr. Lytt skrev jag, men det var liksom fel. Det, och då säger de så här, det är inte lov att skriva det. Alltså, det låter ungefär som man bryter mot lagen när man skrev lyssna istället för höjr. Men vår tanke var också att när man, om man ändå ska göra en sån väldigt enkel stolpe i landskapet så har det ju ofta varit så att där den här har installerats så har man ändå producerat eller satt en bänk i närheten för att man ska kunna sitta och lyssna. Och då tänkte vi att då kan man ju lika gärna bygga ihop en enkel bänk med den här stolpen. Så här testade vi det. Det här är ju någonting som vi håller på och gör precis nu. Och det är ju egentligen, alltså, jag tänker att det viktiga är att försöka hitta liksom lösningar som funkar och som ger bra upplevelser för besökare. Sen kan ju jag som är jag etnolog som gör historier ibland, men ibland så får man gå, ja, kliva lite längre och börja se på vad kan man göra för att det ska, för att informera om det här och för att man ska kunna ha en liten sittplatslig installation ute i landskapet. Det här materialet som vi har satt ihop det här i, det är Keboni som är miljövänligt och inte kräver någon behandling, utan det kan stå 30 år ute. Så. Då blir det lite gråare. Och så har vi gjort en slags... den här är den högre stolpen, är ju tänkt att där ska man kunna ansluta solcell och den utrustning som krävs för det här. Och en annan del i vårt utvecklingsprojekt det är att försöka uppmuntra interaktivitet. Att man ska kunna styra och starta saker via sin mobil. Och det är någonting som vi ser på, tillsammans med Biotopia nu. Att eventuellt kunna göra någonting i deras närmiljö. Vi håller också på med en quiz. Och vi har en digital gästbok där i Bergen. Ja, just nu med Biotopia så gör vi en fjärilstig. Ska vi se om jag kan klicka här utan att gå vidare till nästa. Ja. Och det här är egentligen, den här finns inte än. På fyra platser längs stigen kan man få följa en guide. Ja. Och så är det första filmen som man kan se här då. Ja, nu har vi kommit in i skogen och det är lite nya fjärilar som inte har funnits tidigare. Jag berättade att nätfjärilen bara fanns att träffa jordbrukslandskapet. Men nu kommer vi in i skogen här, så kommer en annan art som heter vitringe som nästan aldrig flyger ut över öppna landskapet. Jag kan ju berätta att den här lilla veka flygaren vitvingen inte tycker om. Det här är riktigt torrskräck. Jag bor 200 meter härifrån och vid ett enda tillfälle har den flugit ut och hamnat i min trädgård under 10 års tid. Vitvingen flyger här från andra halvan av maj och hela juni och finns här ut med dikeskanterna så flyger den. Rätt så vanlig fjäril och den är så pass långsamt så att det kan gå i samma takt som den här fjärilen. En annan art som är otroligt vanlig i Sverige är rapsfjäril. Och som nybörjare kan man tycka att det är svårt att se skillnad på de här. Men det är egentligen bara att se hur pass snabbt fjärilen flyger. Om det är promenadtempo så är det vitvinge. Om det är lugnt joggtempo så är det rapsfjäril. Andra arter som finns just här, det är vitgräsfjäril och berggräsfjäril. Och de är nästan magnetiskt knutna till de här hällmarkerna här bakom. Så att om du ser en fjäril som är brun och rätt så stor, med stora ögonfläckar, både på ovansidan och på baksidan, så är det antagligen vitgräsfjäril. Nu kommer det dröja ett litet tag till nästa mobilguide. Det finns däremot informationsskyltar på vägen. Ja.
Så den är under produktion. Och där är ju idén lite annorlunda faktiskt. Där är det ju just det här med att han dyker upp som gubben i lådan och tittar på dig som besökare. För det är ju i din mobil du ska se det här ute på platsen. Då. Ett annat moment är att vi gör en quiz som också egentligen nu bara är på... Nej, du vill inte. På försöksstadiet. Eller ja. Och då är det att man ska kunna svara på frågor genom att klicka så här, så får man komma vidare om man svarar rätt. Nu har vi bara gjort det här som en slags test. Men det är också ett moment som kommer att vara... Det ger inte några poäng, utan du får ju reda på en gång vad som är rätt svar. Då. Men just den här möjligheten att enkelt kunna lägga upp en quiz. Och sen här också följer det. Hur fungerar det här? Det var det värsta man kan göra. Wrong answer. Dåligt. Wrong answer. Det var bra. Oj då. Men just att använda mobilen för att visa små saker, det är ju lite häftigt. Jag tänker på här den här med mikroskopen här nere, det är kul att se tycker jag också. Men skärmen är ju väldigt lämpad att kunna förstora upp saker och visa på exempel i naturen. Så det har Kystledsör heter det i Norge. Det sattes ut på platser längs kusten för att informera om de här platserna och ge lite undervisning om vanliga växter och även där tips på vad man kan göra. Så här kan det se ut i den här gästboken som är på Rundemanen. Där kan man alltså komma åt den här gästboken på platsen. Då. Så skriver man sin, kan man logga in och så kan man skriva ett litet meddelande precis som en annan gästbok också. Då. Lagrar du det då i lådan där? Ja, då lagras det där. Så... Det är ju inte så jättemånga som skriver i en sån gästbok, men det är ju ändå lite kul att ha någon slags... Där kan man ju egentligen bygga på att man kan ladda upp en bild eller så. I det här fallet så ville Telemuseet kunna följa det här och kunna ta bort om någon skrev något dumt. Och de ville kunna följa och se hur många som besöker det. Så att den här är också uppkopplad till internet som en slags bakväg. Och då är det via ICE, alltså det som heter nätet här, NMT. För det var så dålig täckning uppe på fjället. Då. Så det är en sån bakväg. Ja? Det här är jättespännande. Är det här någonting man kan koppla på om man redan har? Ja, ni har ju redan det. Jag kan bara, det är bara lägga in. Men ni vill inte ha det. Alltså det ligger det. Det är bara liksom att klicka igång det. Så har man det, ja. Har du undersökt på något sätt hur länge folk vill lyssna? Man kan se på den guide som vi har på Lindesnäs 4 så kan man se att de som lyssnar längst och mest är tyskar. De ser på allt i störst utsträckning. Och även den engelskspråkiga versionen har ganska högt antal träffar. Och sen är det ju så att man lyssnar mest på det i början. Så. Sen avtar ju liksom, tålamodet är kort. Så. Tålamodet är kortare än man tror också. Och att man, det är ju också en sak som man har lärt sig att ännu mer koppla till platsen. Och inte ge folk för många val utan att här gör du sån och här lite som att här är det så här det funkar. Här borstar man tänderna. Nej, men lite sån rutin mera. Då tror jag att man har större chans att få flera användare på det. Och koppla hela tiden till saker i landskapet eller till saker som du ska göra eller så. Eller belöningar och ja, att det blir lite kul, att det blir någonting mer. För det slås man ju av att i början så vill man gärna liksom fylla den här med mycket information. Och i och för sig på en del av de platser vi har här så kanske det är en fyrstation ute till havs. Där sitter du och kanske har faktiskt. Det är lite ro att lyssna och ta till information. Men annars om du skulle sitta i en stad, i en park där folk passerar. Du ska göra ganska mycket för att hålla kvar dem i en kvart. Så det... Och här är den som är sostlig. Den drivs på solcell. Då. Så uppe i... Där och där så är det varsitt batteri som driver. Och det är det vi håller på att... Och utveckla mer nu så att det ska bli liksom en
lösning med en box med solcellsregulator och allting. För det, så som det är nu så sitter det en sån box och sen så en regulator som man, man behöver för att inte överladda batterierna och får inte, ja, den går inte på natten och sånt så att det, man sparar ström så. Men som sagt så kan ju faktiskt materialet också läggas på internet bara och att man inte använder den här boxen alls. För det vi har tagit fram är ju själva lösningen för att presentera material via HTML. Så det, så här ser det ut då, att det är anpassat till stor skärm också. Då det som är till höger läggs längst ner annars. Så väldigt enkelt sätt. Som vi, alltså, pratades tidigare om att man inte var beroende av andra leverantörer. Här har vi allt är liksom vårt eget. Vi har byggt det egna CMS:et. Det är inte YouTube eller någonting, utan vi har byggt ett eget sätt att förmedla filmerna. Alltså, de ligger i tre format som ska funka till alla mobiltelefoner eller som går att koppla upp. Så att här är det inte, inte så mycket tredje part. Så ser det, vårt CMS ut då. Där man matar in informationen. Så jag tänker lite grann att alla möjligheter finns egentligen för att göra saker. Det här är en enkel lösning, ganska billig. Och den funkar liksom inte om det ställer sig 50 pers och gör samma sak samtidigt. Då får man ta annan utrustning och då kostar det mer. Men allt går ju egentligen att göra och då tänker jag att det är jättespännande att få vara med och jobba med det i kombination med platsen och folk.